Men då börjar jag med att hälsa välkommen till Thomas Eriksson som är antikvarie vid Statens historiska museer. Och du är ansvarig för brons- och äldre järnålderssamlingarna och forskare. Och om jag förstått det rätt så har du även ett visst ansvar för Ostlänken-materialet som ska komma. Så tack så hemskt mycket för att du kan komma och presentera oss. Så tar jag och lämnar över till dig nu. Ja. Då var en Tessa. Ni ser bara en bild åt gången och ni hör mig också. Så här. En bild åt gången och vi hör dig jättebra. Ja, det låter perfekt. Nej, jag tänkte prata lite grann om fyndens väg in i samlingarna och vidare ut till forskningen. Så här. Oftast så... När man har ett uppdrag, ett fältarkeologiskt uppdrag, så ser man ju oftast rapporten som slutklämmen på det hela. Länsstyrelsen ska in och kontrollera den och godkänna den. Man går och ska ladda upp all information i ask och forndock och fornregg och rapporten blir i vissa fall publicerad som bok och man gör budgetslutsar och pengarna är antagligen mer eller mindre slut då också så här. Och allting är frid och fröjd. Uppdraget är utfört och man kan ligga på de vunna akademiska lagrarna. Så här, men är det verkligen så? Ibland så är det näst så att vi kanske glömmer bort nästa steg. I alla fall jag har gjort det tidigare när jag jobbade som uppdragsarkeolog. Det var så långt borta så man tänkte inte riktigt på det. Det finns en hel del som återstår när rapporten är klar. Både för det mottagande museet och för kanske även uppdragstagaren, då, undersökaren. Och det här syftar ju då till att antikvarierna på museet och på att arkivarierna på de olika arkiven så småningom ska kunna göra det här materialet användbart för framtida arkeologer och forskare. Och det här är en lång process. Så om vi backar ännu ett steg då, till början av uppdraget, så är det ju en lång kedja av olika händelser som sker. Är det här bara ett fiktivt ärende, som hur det kan ske? Länsstyrelsen skriver ett beslut, man har där godtagit undersökarens fyndhanteringsprogram i undersökningsplanen, man gör undersökningen, man skriver rapporten, man konserverar och allting är godkänt sen utav länsstyrelsen som också ska granska. Och sen någon gång efteråt när rapporten är klar så kommer fyndfördelningsbeslutet ifrån ämbetet och då är det ju oftast vi eller ett regionalt museum som tar hand om materialet. Och hela den här processen brukar i praktiken ta minst 4 år, kanske 5 år. I vissa fall så tar det upp till 25 år eller ännu mer innan materialet verkligen kommer till oss. Och då gäller det ju att vi vet vad som kommer in och under den här perioden så kan det ha skett ganska mycket förändringar. Det stämmer sakord och uppordningar i de digitala listorna, är materialet komplett, finns det kostnadstäckning för hos utövaren till exempel, undersökaren för transport och om vi är surna till och säger att någonting måste göras om. Och just den här långa perioden gör att det är en liten svaghet både för undersökarna som oftast inte vet hur man ska förpacka materialet för det kan skilja sig mellan de olika regionala museerna och oss hur man vill ha materialet men man kan inte riktigt anpassa det efter det. Och vi har ju ändå då allmänna regler för hur fynden ska vara när man lämnar in dem. Och det kommer ju material från undersökningar i hela landet till oss då. Och vi är ju en av de största fyndmottagarna.
Och vi har inte hittat på några fyndhanteringsregler själva, utan allting grundar sig på kulturmiljölagen, på Riksantikvarieämbetet och Kulturrådets föreskrifter. Och allting då finns uppdaterat och lätt att hitta på vår myndighetssida som.se under fyndinlämning för arkeologer. Och här finns allting angivet från hur gemen ska vara så att de är rostfria, till hur man gör etiketterna, till hur backar och fyndaskar ska se ut och hur lister ska utformas. Och det gäller ju också att ni innan en fyndinlämning kollar upp att det verkligen är den mest aktuella versionen som ni har på ett bord då, för att se det. Så kolla på som.se och se hur det ska göras. Och rent praktiskt, vad händer då? En samling som vi har på Historiska museet är ju en organiskt framvuxen samling som har rötterna i antikvitetskollegiet under sen 1600-tal och 1700-tal, som sen formaliserades till Historiska museet som från början var inrymt på nuvarande Nationalmuseet och instiftades 1866. Och så här kunde det se ut då på T.J. Arnes tjänsterum eller tjänstehörna och magasinsutrymmena. Det var inte alltid så jättebra lokaler att förvara fynden i, men det är förhållandevis väldigt bra ordning på de gamla fynden ändå. Och allting har ju katalogiserats då, och vår databas består ju från början utav katalogkort som alla är inskannade och sökbara på vår CatView-version. Och det äldsta är från 1830-talet där Emil Hildebrand satt och beordrade folk att börja föra förteckningar. Och sen så är det ju bara en lång kedja utav olika antikvarier och arkeologer som sen har satt sin prägel på det data som har registrerats, på terminologi, på ambitioner, vi har haft olika upphov och vetenskapliga paradigm. Och allt det här samlas då i den fynddatabas som vi har, som då består av allting från moderna inknappningar till att folk rent rakt av bara har suttit och kopierat in texten på 1830-talets fyndkataloger. Och det här gör att det kan ibland vara svårsökbart ändå. Och det är definitivt inte enhetligt. Det gamla systemet då. Jag sa att men om det var viss ordning på Nationalmuseet så var det förhållandevis lätt att skapa ordning i det hela, för nästan alla föremål signerades och man la allting i topografisk ordning och periodordning så här, när det kom så småningom till museets nya lokaler på Narvavägen på 1943. Och det här systemet funkade tillsammans med katalogkorten, och många utav katalogkorten är ju väldigt utförliga, de är mer eller mindre små undersökningsrapporter. Annars är det ju ATA som har arkivansvaret för följddokumentationen för alla våra material. Men det är överraskande väl dokumenterat många gånger. Man får läsa sig till givetvis, allting inte infört digitalt i våra databaser. Och det här systemet funkade fram till 1970-71, fram till det vi säger förvärvsnummer eller inventarienummer 30 000. Då hade uppdragsarkeologiska systemet vuxit så pass stort med exploateringsundersökningar och storskaliga undersökningar som gav stora fyndmaterial. Så mycket av materialet gick inte att göra på samma sätt som man hade gjort då fram till 1970-talet. Så där blev det en liten tidslakun kan man väl säga på nästan 30 år innan den nya
digitaliserade samlingsdatabasen tillkom då. Och det är ju det som vi kallar för MIS eller SIS, sök i samlingarna, som finns externt ute på webben också. Och det här är ett system då som specialbyggdes utav Ulf Bodin och några till för våra samlingar och för våra behov. Och det finns ju en intern del utav det hela och sen så har ni det externa fönstret här då. Och i stort sett så var det ungefär 500 000 fyndposter digitaliserade i det här systemet, ofta med bilder. Och i stort sett alla benposter är digitaliserade ner till ben då. Men som sagt, den kontextuella data arkiverades inte utav SOM så här ändå. 2019 så stängdes det gamla systemet ned och det gick inte längre att uppdatera utan vi fick gå över till ett nytt system som är Axiell Collections Adlib som vi brukar kalla det då. Och det är ett system som är väldigt komplext. Det är inte gjort enbart för våra samlingar. Statens historiska museer består ju även utav olika kulturhistoriska museer. Typ Hallwylska museet, Skokloster och Livrustkammaren, Myntkabinettet, Tumba. Och det här gör att databasen måste fylla ganska mycket funktioner. Inte bara järnita från yngre järnålders gravar som ska in, utan det är allting från Rembrandt-tavlor till Gustav III:s olika maskeraddräkter som ska rymmas här och kunna publiceras. Och i dagsläget så finns det ungefär 37 000 förvärvsnummer. Och man kan säga att ett förvärvsnummer är det som tidigare kallades för inventarienummer då. Ett unikt nummer för en plats och ett undersökningstillfälle. Och alla fynd ifrån förvärvsnumren är placerade per förvärvsnummer i våra magasin då. Och i dagsläget så finns det ungefär 1,1 miljoner digitaliserade fyndposter. Men det återstår antagligen att göra ytterligare 5 miljoner poster, ingen vet riktigt. Och någon gång i vinter så kommer det komma en ny, mer avancerad extern sökmotor också då. Annars så gamla MIS är inte uppdaterad. Ni kan göra enklare sökningar redan idag på vår samlingsdatabas, men den kommer en förfinad historia så småningom här. Och Adlib är som sagt inte bara gjort för att arkeologer och forskare ska kunna nå våra olika föremål då, utan det är ju också gjort för att vi ska kunna hantera föremålen rent antikvariskt. Var de förvaras, om de är utlånade behövs ett försäkringsvärde. Och placeringar så att vi kan hitta och kunna se en placeringshistorik om föremål har flyttats utav olika orsaker. Det är konditionsbedömningar utav framförallt metallföremål och organiskt material som ska in här, analysresultat. Och en hel del annat också som bara för internt bruk då. Och när vi registrerar någonting ner på fyndnivå inne i Adlib då, eller även i gamla MIS, så görs det här med olika ambitionsnivåer utav olika orsaker. Det kan vara allt ifrån att vi får ett samlingsbesök och man måste snabbt ha ett feed på föremålsidentitet på den här posten för att hålla ordning på den. Det är utlån, det är importerad data från undersökare. Det är kvalitetssäkringsprojekt eller uppordning i som vi själva utför för att höja kvaliteten på det hela och accedera i nyregistrering när vi sitter löpande och tar emot föremål och knappar in dem då. Och rent historiskt så har ambitionsnivåerna varit olika. I början var det kanske kvantitet som gällde framförallt och många gånger så är det skiftande kvalitet. Så vår databas
som den ser ut idag kan aldrig ersätta typologier i facklitteratur. Ska ni ha en bra datering på någonting så får ni gå till Almgren och Nerman eller Bodo eller vem det nu är som har skrivit om det hela och kolla det. Men däremot så finns det ju lätt att man kan hitta åtminstone delar av nyfunna fynd av samma typ då, som inte fanns med i Bodo eller Almgren och Nerman 1923 eller vad det kan vara för någonting. Så den måste användas med viss källkritik. Och den här databasen är ju också väldigt komplex i och med att det är många olika personer och olika museer som använder sig av den. Och det vi sitter och gör nu, det är att försöka ensa och fixa till sakord, typer, termer i ett hierarkiskt system i olika thesaurusar. Och det här är till exempel bara ett skärmdump av olika bergarter och mineraler för att visa då, där vi hela tiden binder samman olika termer. Dessutom finns det ju för samma material oftast mängd olika termer som antagligen betyder samma sak. Och där har vi ju ett lite knixigt problem ibland att våra geologiska termer till exempel ska stämma med det som används inom det konsthistoriska fältet för Hallwylska samlingen till exempel och så. Och vi håller på även med olika fyndgrupper. Keramiken är till exempel ett väldigt stort och komplext material som vi ska försöka ensa så att det ska bli lättare sökbart. Men mycket måste ändå göras genom platsbesök sen då. Men det kommer bli enklare och bättre. Och vi har ju olika krav på minimiinformation på våra fyndinlämningslistor då. Det ska ju alltid finnas med vad det är för någon kontext det kommer ifrån, undersökning, vad det är för någon typ. Och någonting som är väldigt viktigt som ibland saknas, det är ju till exempel gallring ifall det är material som är gallrat. Material får inte gallras efter fyndfördelningsbeslutet och det är vi som måste ha med det hela. Men om det har gjorts innan dess så ska det anges här. Det ska anges om det är konserverat till exempel och anges om det är till exempel utlånat till ett utställande utställning i ett museum redan så att det inte finns med i inlämningen. Och någonting som är väldigt viktigt också då, det är ju dateringen. För till skillnad från de gånger då Montelius och Hallström åkte ut och grävde en grav så här, så är de flesta undersökningar idag allra helst på landsbygden multikronologiska. Och där har vi ibland ett problem att antingen så blir det bara en bulkimport där allting sägs vara bronsålder från hela undersökningen bara för att merparten av materialet kommer från bronsålder. Men ofta så är det ju allting från kanske mellanneolitikum till 1600-talet som inda. Och där gäller det ju att i sådana lokaler att man har datering i den mån det går att detaljdatera saker och ting. Så här, att det finns ända ner på fyndnivå då. Annars så kan det bli att det antingen blir så vida spretiga dateringar så att en plats är alla fynd daterade från senolitikum till medeltid eller att det blir sådana här klumpdateringar som inte stämmer. Och allting, förvärvsnummer klasseras i magasinen, de är välordnade och det krävs idag att materialet kommer ju bara in i den ordning det kommer in i. Det är ingen topografisk ordning utan det ställs in och där måste vi veta exakt vad varje förvärvsnummer finns på vilken plats i magasinet för att överhuvudtaget ha möjlighet att hitta tillbaks till det. Annars är det lost forever.
Och placeringen sker ju också, vi splittrar ju material utifrån olika materialgrupper så att metaller och järn kommer i ett torrmagasin, organiskt material i ett särskilt magasin och sten och ben och skrymmande material i andra magasin. Och återigen behövs det då att allting blir ordentligt kategoriserat. Och i den mån vi registrerar någonting ner på föremålsnivå så får allting streckkoder och sen med hjälp av iPads och iPhones så fotograferar vi rakt in i databasen och man kan se sen då exakt var det enskilda föremålet ska finnas någonstans i våra samlingar då. Annars är det just det här med kontexter, förutom dateringar som kan vara ett problem för våra för att kunna hitta i våra undersökningar. Hierarkiska strukturer och single context undersökningar är jättebra och nödvändiga ute i fält, men för oss innebär de ibland svårigheter. Det finns både när man letar som forskare efter provkontexter på kol-14-dateringar till att hitta fynd som hör till en speciell anläggning, en speciell datering, så behövs en hierarkisk struktur. Och vi är inte arkivförande för de här hierarkiska single context-strukturerna. Vi har oftast bara ett eller högst två led i den här hierarkiska strukturen som vi får in i våra databaser. Och det riskerar ju på sikt att finns inte då den här fakta eller data för om det här fyllnadslagret kommer ifrån ett stolpål eller om det är ett kulturlager eller om det tillhör ett stolpål i ett hus eller en brunn eller så har vi egentligen bara en hel massa hundratusentals lösfyndelser. Så där behövs det verkligen att någonstans, antingen i pappersform eller i digital form, det är arkiveras så att framtiden kan veta var fynden kommer ifrån. Så om man ska göra en liten sammanfattning då, det finns problem med vår fyndhantering, resurskrävande efterbearbetning för att få in och accedera föremål in i våra samlingar. Vi har en resursbrist, så vi är 12 antikvarier typ som sköter samlingen och accession. Och det gör vi vid sidan av en mängd andra uppgifter. Och just det här, vem är det som arkiverar den digitala dokumentationen från fältinmätningar så att inte fynden blir lösfynd? Det har funnits sedan 1990 och nu börjar det börja lösas. Och just den här väntetiden mellan undersökning och fyndfördelningsbeslut har inneburit att fynd kan ha brutits ner, fynden inte uppordnade enligt våra eller det andra mottagande museets principer. Medel kan vara förbrukade redan och kunskap om materialet kan ha skingrats under tiden. Men det finns ju också många möjligheter. Vi har en av Nordeuropas största samlingar av arkeologiska artefakter och astrologiskt material som används aktivt av både oss av utställningsverksamhet runt om i landet och utrikes. Materialet är tillgängligt via webben i hela världen, via bland annat Kåsamsökt och Europana. Och vi är öppna för bokade magasinsbesök. Och någonting som man ska komma ihåg också tycker jag, som är lite fyndar, det är ju att det är lämningarna och fynden, framförallt för mig som förhistoriker, som är de primära källorna. Rapporter och artiklar och avhandlingar och böcker är tolkningar utav fynd och lämningar och det finns massor att kunna titta på och jämföra nyutgrävt material med de gamla materialen som kan ge mycket ny kunskap bara man har möjlighet att ha tid att göra det. Så det var slut för mig.
Tack Thomas, jättebra avslutning. Och som du säger, fynden är ju det, är liksom det som faktiskt återstår av den fysiska lämningen. Det är ju ett primärt och det är beforskningbart på ett sätt som kanske inte utnyttjas som det skulle kunna göras i nuläget. Och då är det ju viktigt att det finns information om vad man kan hitta, liksom, intressanta material för det man vill forska eller nyanalysera.